Det tryggvande folk som har dekara bøten i allmenn og badnagæron. Jeg vil lukka fortelle at det kunne ått. Det er onkel nudj bøk given ut. Jeg råkner vi til vite autoi. Hvis det er verken i høver, så vite det autoi. Det er onkel nudj bøk given ut, minns hvordan øyter. Jeg skal legge en mynd ut under etter innslag i morgen. Når jeg gikk til arbeids i morgen, så møtte jeg en mann her i Runavik, en baptiste. Vi pratet oss sammen, han fortalte meg til at han har hver soner hans eller soneren til onkron, vinen til honom, var kommet hjem ur badnagære. Og så sier han ved pappa søn til pappa, og med kan godt giftast ved en mann. Pappa hans var pura sjokkeret over, hva sier du? Når en med kan godt giftast ved en mann. Hva sier det? Men det sier det jo badnagære nå. Far du ikke ilt i hjertet nå? Hvis du ikke far ilt i hjertet nå, så er hjertet dett, ja, det gav. Så er hjertet dett. Så er du spilt ur av X-faktor. Og sjånap noen, og bløven noen, og ødlom fjallmiddelen noen. Spilt ur av dem. Indoktrinera vår, hjernavaska vår, i møte Guds åre. Så er du deier. Men først og ilt, så er det vannfyrt der. Så er det vannfyrt her. Men hvordan vi bøtten noen kjatt der til det? Legger du nekko ut deg? Ja. Jeg skal si at det kan ta skolasystemet, altså studentaskolene har vært korrupter i 20-30 år. Og skolasystemet har vært korrupt sørste 20 år i øtlomføren. Nå er badnagærene øysene korrupter. Og hatt det jeg skal ikke si at det er at folkene som arbeider her er ønt, men systemet er størst på en eller annen måte. Ja, av kvarjon, jeg skal si at det er størst av tøyar andanon, som heimsins ande, som et godløyse, som uveksande, som stendur, som bare stendur og vekser, altså, det gonger bare for kjærsta vegen. Og dette kommer enn ta inn i badnagærene nå. Jeg har finnet onkra bøk, og en maver sendte meg en mynd av henne, og det jeg snakket vi henne. Når jeg snakket vi han om bøkene, det er akkurat om familiene. Om familiene. Ja. Og teksteren om disse bøkene er at fyrvær, altså reklamoteksteren om bøkene, er at fyrvær familjen etter øynene minstre. Det er det som jeg alltid snakker om. Det er den bibelska, godelige, føreska, tradisjonelle familjen. Det er familjen. Og en mævor, og en kona, og en kurban. Altså det er akkurat som en Gaza-familie, eller en kjettefamilie, eller en hundafamilie. Det er forstender øyne hver som hever et høtt. Du skal være innlærdur, indoktrinerar til å være bøtter. Du skal være lærdur i møte natturene til å være bøtter i det. Og til å være deg høyt nye til badnagærene. De får ikke fri, okkara 4-5 år gamle bøten får ikke fri av badnagærene. Hef du lust etter meg siden 2008, da jeg begynte i visser heimasøyene, så har vi spottet badnagærene ut. Og jeg har bare spott av beradøymon,
Spott og attur spott og attur spott. Hatt det later litt vi at som badna går nån. Mammir og et badn og der her var da passa da gjort år og tøyda det så badna går. Og mennene skulle være mammer. Mennene skulle hava nutjo månader. Ja, så, faktisk lukka langt som konan, altså. Barstrils orlov. Pjatt. Dangst, satanist, humanistisk, New World Order, pjatt. Hva det er? Det pjatt. Og så forteller dere et annet. Pedagogene tjadikon. Ja, jeg og ikke ut av dem. Jeg vil ikke suttje et pedagog nossøtt. Pedagogene tjadikon tøyr forbøye nokta at gjøre mon av kinum. Det er ikke øyder jenta, ikke øyder drang, og ikke øyder dranker. Nå, det er øyder bare, jeg har nå, halt nå fast, nå kommer året. Nu kommer året, då heter et år som jeg heter. Menneske. Menneske. Ja. Og et vemmeligt togstår kom inn i Danmark og kom inn i først som et lan i år. Ja. Menneske. Mensch. Det sverar til ordet human being og enskun, og det finner du ikke i Guds røynebok, King James AB 611. Ordet human being stender ikke i her. Her skal det ut til øyne av satansa sleazy and easy perversionen, for jeg finner ordet human being. Ja. Og et annet som jeg var et gang fyrir seg på badnagørene, hva skal det er? Til leser jo en bleie for en 5 år siden. Det må endelig visast, det skal så nekv koppast og høtter som det kan. Det skal endelig visast i for bøtnen at mennene øysene kunne standa vid vaske og vaske opp og gjøre alt det som før var konunar arbeid. Det skal, vi skulle signalere til at her ikke måneder av kinonen, altså her ikke måneder av kinonen i vrøver. Det skulle vi få borstur ur akkurat bøtnen. Det arbeider for Satan. Pedagoga noshøttene så at det kunne arbeide for Satan. Det er familie fudgendar. Men det er også sosial rådgjevende i det. Alt det her apparatet, det bygger og jeg har lyst til det. Jeg vet, jeg kjenner det. Jeg kjenner andan ut i. Han er anti-kristelig. Han er anti-familielig. Anden og i tøyene og i det. Han er sosialistisk. Du sier at jeg heter sosialismena. Jeg heter jaunavar politikk. Atlan som han er. Ur enda i annan. Han kan førast attor til Lenin og Karl Marx og Nietzsche. Trutjer Guds hetande avgoda Guds avnoktarar. Det er det som alt bygger av det. Man har bara brøyta og løyde sintur, og man har tidsi lukka som bøynen i urtøy, men røtrenar til samfellet som det er oppbyggt i det, det er ikke langur Guds år. Det er ikke kristen virer. Man heter familjena så som hun var 4-15-20 år siden. Det orskar man ikke fire. Og til allmenna hever sunnar eklo sataniske agenter tar øyde at møvelig navn, øyde badnavernd, øyde familie ra oppgjevar,
Ja, ett öder psykologer och ett annat öder pedagoger. Och att det allt nökur develsens nosshött fullkomliga greitheiser devils inspirerar er impregnerar er av satans ödre tvörstrujöknum för att fylla allt till rätta suntur. Jag säger det kunde. Jag har ångat mitt liten höjt för jag har som patchen här. De häta familjerna. Och nu skulle åkara böten från 4-5 år aldrig indoktrinerast att homosexualiteter är normalt. Ja, det är skojt bort. Det är skojt bort och i hötten. Till arbeta för tan grabpointa. Till arbeta för tan grabpointa. Jag vill rå allon till att täcka såna böten uturus ner satans badnagörn och tja till allmänna och det. Vi är så heldig här i Skalafjörden, vi finns ju en kristnan skola in i Skalabottnen. Jag vill rå ögonen och kvar till att bära till att så är sända som du bara när till. Och här är det en privatskola. Vi kristna är i undervisning. Ingen darwinism här till. Ingen satanisk darwinism här inne till. Nej. Det är ett totalt antikristligt system som till allmänna jaunavar härskali hever staplat på bøynen i Østlandet. Det är näker develsens marxister got det då. Och darwinister och satanister. Det är det är ju alltså. Ja. Jesus säger att tja mannen och tja honom som är en mindboy för ögonen av som minst då som tryggvar med honom som är en mindboy tja ögonen av som minst då som tryggvar med honom var det bättre att en milnostöjne var hångt om halsansara och han var drucknavor i havsens djup. Jag har alltid haft snävelen vid pedagogerna och södden. Alltid haft snävelen vid dem. Och alla personer som jag har känt sista 20 åren som jag har följt till skilja som mannen här. Till skilja som mannen här. Till skilja som personen här. Tar man som jag vill snacka vid dem om tingene. Ta det kommer fram ur dem. Bortast och falschen tar kommer höstla vid pedagoger. Ja. Och jag snackar vi folk som har imisk starv och fotografer och det och datten. Och så har jag sagt mig till att det mest avstyrliga uppdrittno halva lost enda bötnene han överhuvud kan komma i höstla vid till bötnene tja pedagogen. Inte fantes jag dem. Det är akta ångan. Vet inte uppbyggla nyur. Få oss inte till att sitta still och en löp då. Det är inte fitt vid dem. Det är bara staktigt första jöknun. Ja, det är fyllt vid satans öjtre.
Det luttler Karl Marxar, luttler marxister, det hva det jo. Det hva det jo, ja. Og det vera pilka i vi, og det vita av hva seksualiteter for nekka. Det skal såast inn og tar inn i badnasvalene, nästan beina vägen till att snacka att homoseksualitet skulle ödas för vara normalt. Jag tycker att helvete vill hotcha som patchen här till einaste vart. Helvete vill hotcha tyckon. Det var friare att tyckon att en vilnustöjne var hängt om halsen av tyckon och till var bara bläcka i. Aschek. Samma vid Breivik. Det är vi friare chatikon. Det alltså det är vi friare chatikon. Det vill säga att ta i döma där vår kämmor så får det värre räfsing än vad det är i världen. Det är det som det menas vi. Det får alltså tycka räfsing tid som spittla och era böt. Indoktrinera dig och emot naturen. Att det är fullkomligen emot naturen. Det är vad det är. Och det kan kvar en journalister och i Atlanten, tja socialen, tja demalating. Tja has när kringvarpen chatte kunna sjure. Och där kan kvar en politiker, kvar en prästor. Och bara kvar ta nöjnaste personer i landet och få vita från här. Alltså det var inte alltså. Och det borde det alltså vita. Det visste det för någon faunaren sedan. Men det är teaching av autom. Man kan inte hitta efter X-faktor och ett frutjakvåld, alltså i hittills lätt, men jag snackar vid omkring. Det säger att man kan inte sätta sig som familj att hitta efter X-faktor och frutjakvåld utan att få att alltså kvarja för in signalera alltså ordentligt att det är lucka som haddarpunkt i att i höjla, det är allt vi och i höjla att han är homosexuell, hon är homosexuell, ditt nu datten, och det är flott. De halda det väl, de gör det flott att visa det och repa sig av det. Bravera sig av det. Och så låtsna vara att det är så, att det är så, oj, hjärstene og sinnene og avspilt salon og de ble spilt av dem så løs bliva folk homoseksuell. Det skal jeg bare fortelle til kun. Jeg bor 5 år i Hetlandet. Da gikk jeg til Lerwick High School. Lerwick High School. Fra 12 til 15 år gikk jeg her. Og her var en lærare i Søvo som var bøsse. Og her var en annan lærare i omkring Ørenfadje som også var bøsse. Og tar bo sammen. Og tar gjør det så gruligt opp for de unge dronjon. Ja, nu skal du høyre meg, Galle. Nu skal du høyre meg til en lorst ente. Til en sosialistiske, marxistiske lorst ente her så i havn. Nu skal du høyre meg, Galle. Nu skal du høyre meg. Og tar tåk og unga dronjer under sitt vannjabrøye. Tar oppførde seg akkurat som grekkaner av tøyene tja Sokrates og Platon og ta. Tar av løtte unga dronjer. Pilka av vittor. Indoktrinera av dår at homoseksualiteter skal øytas for å være normalt. Og hva hendte?
Mer enn anna kvar drankur som kom og i høslavittar, som blev vinervittar, som tar bjau av heim til søyn og ditten og datten. Her blev bara alt bøssar. Og igjen vauredar bøssar, tar blev og gjørter til bøssar. Ja. Og til kvart i gjerra. Og enta nir av badnagaran her. Tykkara helvetes pakk. Tykkara helvetes pakk. Det vi friar til tykkon, at de fink en milnestøyn om halsen, og til våre kasta inn i havsens djup. Det vi løyti av miklon, at de møte ta i Herrans angel teker i hera toppen av der, og dauma deg, og heiva de i eldsjekven. Heiva de i eldsjekven. Det er samanbergen og jasn her. Jesus sier til hei være freare til øynens lykon at han var druknavur. Det er freare enn at han skal slippe at djev øynene av som minst og som trygg var han møgnboa. Til djeva dem møgnboa. Til spittla deg. Og løy til 4-5 år gammal drank og kommer heimer badnagare. Og jeg ble lært ur til at det skal øytas for å være normalt. At mævor gifter ved manne. Hatt det en global agenda. Nu skal jeg fortelle dere noe. Akkurat øyter agenda, øynutjug, agenda kvært, agenda ditt, agenda datt. Man fløy fra hårsåret. Og jaunan høyre man at, altså, det blir kort, altså, du tendrar utvarpet, du kan ikke morgen tendra det, så høyre du akkurat avvust. Det blir prika, vidt til samme, og til samme, og til samme. Globalisering. Nu skal skipafellegi seljast. Nu skal Atlantic Airways ut av børsen. Altså alt, det skulle alt seljast ut partabrøven. Altså føringar måtte ikke øya nekka møyr, altså. Og altså vet du hva det er for nekka? Jeg vet hva det er for nekka. Jeg vet hva det er for nekka. Hatta er du veist overast oppe sitta av disse personer, og så sitter atter hakre av disse personer, og så sitter atter hakre sataniske godløysingar som er pengagrusar og som slipper i politikk. Tar klaura alle hver nøren. Tar motra hver annan. Tar kjennast. Og tar få atter bo fra øren. Og tar limer og i alle møvels ned til klubbon. Han er særlig innenfor sosialismena. Det var ikke. Og det ganger fram nu i det at en utvikling går at heimeren skal gjeras til lukka som global sosialistiska. Alt blir mer og mer til en sånn sosialisme. Men en nok så bleit versjon. Men hun er antigodlig. Hun er antikristelig. Og hun er fullkomlig antikristelig. Og hun er antifamilie.
Och hon anti till att det är något som öde märvor och något som öde mamma. Och tar hesere huvudpersonerna som är där att göra sig klara till att övertäcka att han hemmen tar det under mannen som är då djupt ute i ockulta. Allt det lojande senat i Amerika till dömes fortsätter att han har fortsätter hevor till sist vikinget här tar limer i hemlig klubben som heter Skull and Bones och det är bönlös ockult tar mötas ena från arre och tar offra och tar gera alla möjliga sataniska ceremonier och här är en stor avgudar som är egentligen en mynd av Baal. Alltså det är satans tillbedjare. George Bush var hans lyckor. Och så säger han så samtidigt som vi är kristna. Och är vinner vi Billy Graham och sånt. Att det är allt en vittlöjning. Allt totalt en vittlöjning. Amerika har inte haft en tan öjnasta kristna fortsätta. Så gärna Abraham Lincoln. Inte öjn. Och han blev skotten. Även jesuiter. Ja. Och jag ska säga där till som kommer att röjsa sig nu sista tog till socialistiskt. Men det kommer att ha en religiösan flavör östne. Och han religiösa flavören han verur katolska skötjan endröst. Knappeligan som kommer att ha bostja röjsa sig attor. Röjsa sig attor. Det kommer ändå att få makt ändå i USA om allan heimen. En globala makt attor. Ja. Samman vi en världsstyrre kommer katolska håran i Rom att få makt. Sørste paven som ska täcka vi sørste i månaden. Sørste paven om han svikaprofeten som ska vara samma vi antikristi, det vet inte. Eller om han bara den sørste paven och så han som kommer 18 år vara svikaprofeten, det vet inte. Men tar sig att det heter den sørste paven. Och medan han rävor ryker så kommer han att så kommer alltså medan han ryker ta mest att roa ta kommer Vatikan att vara öjlagt och katolska skörtjan är vara dömt av till stora domaren och men nu att det här pojke till att det är ett profetit och en oira som är ett Malaki som han fick sust i 1100-talet. Vi lever alltså i sørste tog och spittlingen är rävlig och gånger fram efter vid rukande för Satan färn efter tunnu bötnon tog. Alltså jag lägger inte i. Jag lägger inte ett bättre i kvar höjrer det som jag säger. Jag lägger inte ut om socialistiska djävulen i färgen kommer efter mig och kallar mig i fångsel. Jag lägger inte ut socialistiska djävulen äger långt fjällmyllarna så gott som alla i färgen. Einast det är respekt för de fjällmyllene färgen till Norrlusnon. Och atja tog inte. Nej, hur sa jag att det är? Inte atja tog inte. Att det blev inte Dan Klein. Till det einast det jag har respekt för. Jag har mer allit och en grönja Dan Klein än ett år i dömalating eller socialen som man ser här. Journalistan så att du kan skriva. Ja, ta mig bara säga akkurat som är alltså.
var sera objektiver. Sera objektiver, ikke subjektiver. Jeg vet at de halda funter, og så planlegger de, og de er politisk lidai, og i aller høgste grad, altså folkene, politisk lidai, og arbeider for avvusen ahuamalen, avvusen tinkun, som lukka som koma i bildjon, knapplega så kommer atter en bildje av homoseksualitet, så kommer atter en bildje av globalisering, så kommer atter en bildje av onkur øren. Og så lukka som det akkar som det er slie til vårt, akkar som en støynor som skal brottna til sust, så vil det slie, inntil man så trøttur, òsni øyren av falskjene blir trøtt, så letter man det kvøyla i en 2 år, eller et halvt år, og så begynner man atter å slåa, inntil det brottnar. Ja. Og jeg skal si at det er stegi som det brottnar til og hjertan av falskje. Hjertan av falskje. Ikke tja mer. Jeg vet hva det vender nyer og hva det vender opp. Jeg vet hva det ratt og hva det forkjærst. Jeg vet hva det rattvis er og hva det renklet er. Jeg har lyst bøkjen av to. Guds høylave bøk. King James Bibelen av 1611. Jeg har tøyt den alle. Rattlis Nya Testamentet. 12-13 ferier. Og Gamla Testamentet nu, 4-3. Jeg har lyst Guds bøk. Jeg vet hva han mener om tingene. Og jeg er suttja til her for 15-20 år siden. Ta stau og følger lukka som største av Guds åre. Det var bygd der av Guds års prinsipper. Det var det der altså. Det var kristeland. Alle skolene helt og morgonsang. Det var lov altså. Vi var et kristeland, og man har kristne i skolen, og vi var et kristeland, og alt dotto er sinter i bøyplene. Det aller fleste gikk og sundagsskola, og så videre. Det her var så her satans fjallmylar finnes i kapp og høtte etter en atterlige. Og sjøvnvarpi er en stavskilt utøy. Så kallar jeg det helvetskassan. At helvetskassan, ja, og jeg kallar fjallmylanar satans rødt. Jeg er som å si, jeg har mer respekt for det. Dan Klein, så greffelig som han er. Jeg har mer alit av det at det som han sier er rett og sannhøyt, selv om det er ljøtt. Folk heldur det at det er øyelig ljøtt, hvis man sier okkurst ljøtt. Okkur som tar ikke damer, okkur som ikke er politisk korrekt. Men det kan godt være ratt og satt og rattvust. Men det er faktisk slett forstand på alle onker alltid. Nå er så badnagærene er jo satansa oppfinnelse. Og til at mammanar ikke skulle være heima til satansa oppfinnelse. Til at ikke skal øyda dronkur, ikke skal øyda jenta, nå skal alt kallast menneska til satansa oppfinnelse. Til at menn vi brøstkassa og tog som er med over hevor skulle kastreras og gjerast til koner, og koner blasast opp til å gjerast hekser. Og man endelig skal koppa öllna høtte. Til hva man gjør, man endelig, man gjør nekkbors ur tog a koppa tog som fyrvær, bant av høtte. Til hva man gjør. Jeg kan nesten ikke komme inn til folk langur, utan suttje til at mæveren gjør alt konefolk arbeid. Og hver er konan? Jeg spyr hva er konan så der? Nå har hun arbeid.
Kan kona kött där? Nej, hon är stoven hygglig skärmvarp. Alltså det konen är då lagt där. Där gera anke som man kan öra gera. Och så det och egen någon annan mannen att ha var tom glädjeles eier. Och tar anke manlier. Alltså tar anke glädjer, tar inte rester stolter men på några måta. Och konar är rådläsar, flakrande, uppblastar, ljutar, fräckar. Det kunde helt affram alltså. Helt ofätligande. Tycker vad det är då? Konen där som hållt, alltså som hållt. Indoktrinerar av allon satans blövon och sendingon och kärnvarpen och utvarpen och ditten och datten. Och du har ju det bara hvis du slatcher det och gör en länka tog. Hvis du bara och gör en länka tog svarta det bara fullkomliga för allt det här. Och bara fokusera det in i livande god. Han sa det höjla i år. Höjla av biblarna. Engelska King James och förska King James. Läser du här. Guds år. Åren tja gode. Läser du här till. Så att det här. Ta du så tändrar attor. Tror jag man har sagt nu. Så är det som att lukta ner i en säcktanka. Som att hitta ner i en säcktanka. Ja. Ta i Jack till arbets i morgon. Ta stå en bokbilder. Upp jag förstår och det var näck färsla. Jag skulle skunta mig. Jag måste gänka. Vintern var emot mig. Och som bokbilder stod. Av forstovnen och pumpa i last. Och alltså det var helt rävligt. Jag måste hålla andan alltså. Och det var gust det var alltså det var skotch simpelt alltså skotch på 20 meter. Akkurat så lösnar allt det här. Men visst du ligger snattar ute alla tojna så luktade det så krycke. Mäveren som kordjana bilen, han stod här och i handskon och oljedrakt och han arbetade via sån här kvante. Jag tycker inte han luktade det. Men det luktade helt rävligt. Och det var skite och det var vemmeligt. Det var inte rönt, det var inte gott. Nej. Och jag ska säga det kunde att jag var inte på så stressad i folk är då. Det var för någon döven så att arbetsplatsen så var utvarpet fra och det snacka om så att var stressad i. Ända barnen är stressad i. Alla är så stressad i. Det är då inte kvilla öjna löto. Och så må de få allting att rätt och i programmet chassar. Vad ska det är? Att jag skulle fära till omkran serfröing att lära slappa av. Och så får det bara allting att rätt i programmet som det skulle göra. Ja, nu må jag för att slappa av. Alltså folk blir en klicka i. Folk blir en klicka i. Ding donk. Ding donk. Klicka i. Till det var 2 bilar. Och till det var 3 barn, 2 rabattnagare. Och mamman är ute. Och till betala öron för att passa till rabatten. Jag ska säga det här att annor är en intöken och tjatekon. Betalar inte mer än en bil och 2 barn och vattnagare.
Og køyringen av tøymon og ditt og datten. Prøv om du ikke finner råkningsstykket ikke opp at tidsi bøtnene heim ur bøtnagærnum spart annan bilen bostur kjøpte en billigere bil bo billigere og hver fyrir til å kjøpe inn øyne fra vikene samla tilpåsbløyene sette det vi kaksbåret og planlegge hva de skulle kjøpe bleier jøkken alt tilpåsbløyene det gjør jeg ofte så kjøper jeg bare altså alt som jeg kjøper til 2 for 8 og 3 for 8 5 pakker for 100 og så vidt ja 5 pakker av kjøttbollen for 100 kroner så sparer man kanskje mer enn 100 kroner og så øyer man til i fristeboksene sånn kjøper jeg sånn kan man godt gjøre det planlegge alt og klæger kjøper deg til Blå Kross og ikke slik at det er øyder i havnene ja og vet du så du sparer 2 bøtten badnager sparer en bil og konan er hjemme og arbeider kanskje akkurat løyte vaskearbeid lottlanda omkring løytla vakter ditten datten men så løyte som gjør litt og så arbeider til som en gaur forsyrkjare som en restur med avur ja og et restmenne og konan er hjemme og så sparer ditt bøtnene for ætlun satans marxistiskun, socialistiskun skvaldre og badnagørnun tja jaunaflosjnun og socialistiska marxistiska statenun danska statenun og føreska systemenun socialistiska systemenun til allmänna systemen och nätverken att det är totalt korrupt allt som det är. Tunne böten blir spilt här. Det blir spilt här. Ja. Och jag alltså i grunden till att det tås ju med till att jag älskar bötnene. Vi elsker Guds folk. Og jeg vil anstygt for det sataniska nudja systemen som røyser seg i det. Altså, jeg heter det. Jeg heter det. Men ikke folkene som blinda i alt det. Jeg heter ikke det. Men jeg vil anstygt for det. Og jeg kan godt si at det er de som vet av det, de som er altså ønt, som er altså ønt, altså, som planlegger til, som er høgt lært, som er ikke skjei av skola, ditt og datten, og i England og Danmark og Tyskland og Amerika og Ærestane. Og her var lyst i alle disse her nudjo trendene sånn som det suttje heimen fyrir seg sånn som heimen skal gjeras til familien skal knusas nyer ja og konan skal gjeras til en stinkande ressokk og alla launar skulle smujas sålasnar at det løyses det bedre til å skiljast. Du blir loftaver, altså, for kjem du, ja, du blir loftaver. ikke fire harskapet og tjonaband, altså, ikke fire tog. Altså, jeg melder ikke vidt tog, slett ikke. Men
Om en mævor djever konne tjassar en brest ur revna, edla åtlanda, han teker i armen av henne, edla akkurs luyte, bæra lukka til at ruskojarna, men han ger han er ikke en bokare, til det som man vil, ikke en bokare, det er monora. Det er monora at halva et badne av oisne, og at djeva du en brestur reivna hvis det har vært rævelig av skytselitt. Det er større monora. Jeg hadde ikke til for kjærst at djeva badne en brest og reivna. Det er for ongan ske av tog. Det kan være en måte til at oppela til. Ja, en brest eller tvår, og han den her bleita gumpen tjatar. Du får bare lukka ilt, men du får ikke svar, eller ikke merke, ikke næka. Og det er ikke at læra vold eller næka. Men at det nødja som røyser seg nå, det er grulig såløst til vårt. At altså, hvis du nærster meg, så har vi rett til å si fra og kalla til en voldlig åtlanda. Og så kommer alt systemet etter meg, du vet det. Og det kallar det her sifra. Så var sikna. Ja, så skulle det også være merskere så just. Så skal det også være en som bokar. Det hva det skal være. Jeg aldri at alt dette her nudja til er fyrir en øyelig stauran part totaler nisseskaper og tvatl. Ja. Konar halda til at her var så nekvan ratt, du vet, at her egentlig røysa seg opp på mennene, og mennene her var antja sida, og teker med over en og i armen av konen, etla djevren i en brest reivna, etla neka som helst, nærster han vi henne, så kan hun bare takka telefonen opp, og så kommer et kavråte, korrupt system etter honom, og seter seg over han, og knusar han i jord. Ja. Og hva er han gjørst? Som jeg altså begynner å si, er det ingen tilstålare av kon og bokan, slett ikke. Men det er nekka, det er en gransk i midten, til moner og en brest i reivna, eller takk i armen av en falskje, og skjelta det sinter lagt landa, rista lysner i armen, til moner av tog, og så halva et menneske av. Men her sutjes her marxistisko, sosialistisko drumphattene, ikke mona. Det har vi ikke forstand til å sutja mona tog og gjera mona. Oi. Og er du vel å sutja, jeg vet vel kvoi den moderna i mæveren kan bliva ekstremt frustrera over i det. Jeg var ikke kvoi. Det tog at konan som holdt er så oppflaska vi kvinnefrugering og restsaka andanon og anstikt for mannligen, altså öllun mannligen autoriteter. Man vil ikke sutja det. Ja, jeg sutja det i reklamen og öllun. Jeg sutja det at Øysen tar det lyset etter størvun, eller møvelig størvun, at det skal være en kona
Ja, det är väl så snart det sist då 6 år. Och jag vet att folk överhuvud tål inte sucha en manligan auktoritäran figur. Är du manschauvinist? Är du manschauvinist? Och så koppar då och så säger det att det skall vara en kona. Han är perverst. Han är sjukt. Han är koppar och hötter. Tyck vad det är, hade koppa och hötter. Och pröv att läs Jesaja kapitel 3. Här som Gud tåsar om att Israel är frafadle. Och han tåsar om en kommande dom. Allt folk är vår spilt. Konerna är blivna hastörar. Det gänga bara och vala. Det ger inte till nytto. Och det är stoltar. Det lättar sig oj allt möjligt dingeldang. Och gänga bara. Och det ständer här. Det gänga och vippa. Alltså det gänga och vippa vid foten och vårt. Ja. Och så säger han här i kapitel 3, Jesaja 3, vers 12, att vi var inte falsk med någon. Böten är tess kuarar och konor valta tog. Och att det var tvejteten som God gav om till att landet var sjukt. Till det sjukdomsteten ta i konan är färn hemman fra. Ikke eller upp sunne bøten, bläcka det i händerna av staten och han är högsta mal i löven och verur att vi är en stjärre under fyrtöko. Och med överensstämmer har med fyrkläge. Ta det bliven pervers. Tycker socialistisko noshödd. Ta det hava ditt koppa tingene av hötte. Och smöjliga färdig avtyckar ansikten. Männen hava gläsäger. Och tar sådja bittner ut ur munnen. Är sådja sådana. Tar av anka glädje i sin egen. Tar pojnast. Och så ser man konerna. Och hon ser förhäxa ut. Hon ser uppblåst ut. Och hon kommer in. Och hon tåsar inte vid en blöjare, ämligare, älskande, underdjäveligare, kvinneligare rödd. Hon tåsar som ett borst. Hon brölar, hon ropar, hon kommanderar. Ja. Och det är akkurat det som man läser om och i oratöken kapitel 5, 6 och 7 om, jag haltar nu fast, om skötjorna. Skötjorna, hårorna. Ja, hon stövast inte hemma. Och hon tåsar vid herrar röd. Hon brölar och lojer. Ja. Att hårran. Vi tassar ut som till alla framlöja och ett attarliga hårron. Och ett attarlig av lesbiskon genton. Och ett attarlig av bösson. Och ett attarlig av godshätaron. Marxiston. Och kvart var det. Så var sikna. Det kommer det inte att vara glad för det. Tycker man själva pojnast av det. Men tycker man vara förblinda i och fänga i och insnärra i. Och tycker man minnast att du har gå och gamla deaner. Ta i tid för småböt ut i byggt och i fjärsen. Ta frigur. Föräldren kött här till. Föräldren kött här. Gift allt löjve.
Mamma den som gick hemma och alltid till upp. Pappa den som knossade ist ute. Du komst hem ur skolan. Parkerade i skäckvanar och komst in. Och det var högt inne och roteligt. Och kläder låg lagt samman här. Och ankor bäcka i bollar. Och ankor är rätt upp. Och vaska. Och gjort allt det husliga arbetet. Och hennes uppgave och hennes glädje. Och i livet någon. Vär att passa till och tunna syskon. Tun mamma passa i till och tunna syskon. Inte onkrar kavhötnar devils inspirerar pedagognisser och en marxistiskon batnanjekle. Marxistiskon batnanjekle. Chastaten. Hetta lojist Hitlerjugend. Detta samfällige. Jag tar sig om det vi en man sista vecka. Att det som gånger fyrir sig i samfällandet där. Bötnen är rand från sina föräldrar. Det har blivit det östlig först utrett honom av Hitler och hans styre. Rand från föräldrarna. Och det skulle engageras och i allt möjligt. Det skulle inte få öjna frulöt och inte en gång vid änten. Och det är det blivit tid. Det är då ting som barnen skulle till ditten och datten först att öjnasta kvalt och lära det och sånt där en ta och kyrketoj och mötetoj allan dagen. Alltså hade det allt samalt tojaranten och hade det allt samalt störst. Och det hade inte störst av Guds anda, hade störst av Satan självon. Ja. Och nu kommer en global socialism roa som det ser ut. Och Hitler var bara en skudge, en fyrrännare till den ändaliga antikrist. Hitler var självor en slä av antikrist. Men den sørste, han får komma nu. Han får komma nu. Vi har allra helst se hans ansikt. Allra helst. Kanske inte, jag ska inte garantera något som helst. Men tingen som gänga fyrir sig nu. Det som Satan fick gjort och förhäxa och förblinda allt tyska land och i 1930 här kommer Satan att göra vid allan heimen och så kommer antikrist upp att roa och så blir han tjejara trångt och han kommer änta att ha myndlöjka till att drepa de evangelisk protestantiska kristna. Ja. De evangelisk protestantiska kristna. Och det var utjöknen pavan. Ja. Paven kommer knappt att få ett öjligt vald globalt. Ovanta och knappeligen. Allra helst är den sjuste som nu kommer. Petrus Romanus. Paven nummer 112. Allra helst han. Ett han som kommer att komma att ta i pavastolen i fallen. Det var inte inte. Det är allt bara det som är fire vi att hitta att något ting utan nätten och läsa och höra och lusta och så vidare. Jag ger det bara ut. Alltså jag säger det bara. För att du ska ha en förlärare ute. En förlärare. Och att du ska veta någorlunda hur landsläget ligger. Men jag säger inte vi garantier. Att det är bara lyckas som det som är förliga. Det som kristner ägglöjarar, alltså ända töjar ägglöjarar, suttja och sia. Protestantiskt kristner alltså. Ja. Men att det här profeti som Malaki från 1100 och Trojfors den där var det ska alltså täckas vid en granne av salte. Det ska alltså minnas till att han var alltså en katoliker. Och han sa att tingen här
Och han snackar om den sista pavan att han ska föra fylke och i troblom tojon. Jag tar lugbechetan som är må bara hosta katolikerna. Så det hata fylke är inte Guds fylke. Och paven är alltid fött näka fylke från Gud. Ingen paven är fött näka fylke vid Guds ord. Nej. Det är vi katolska fastläro och filosofi och dogmatik och ja, bara katolska läror alltså åttan för bibliska läror som inte kan ställas på över. Ja. Så att ska man ta en grann av saltet. Men här är det forskjellige ting. Man kan allikevel skriva det så här att han för öra alltså. Och lyckas minnas till det att det är alltså kom fram. Och att det är alltså sagt. Och akkurat kvoss tingene kommer att spela av, det vet jag inte. Öjsene så för en år sedan så hörde jag en man gröja från att det var en 104 år gammal rabbiner i Israel som var inte annan dag så säger han att han har mött Messias. Han har uppenbarat sig för honom och drömmon flera ferier och sagt vad han är. Och att han skulle komma åter Ariel Sharon döje. Och Ariel Sharon hur ju komma sedan 2005. Han var president i Israel och blev så sjuk att han blev skåten alltid. Och han ligger i hans skåten, ja. Han ligger så i koma. Halleluja. Oj. Han ligger i koma. Han ligger i koma och halleluja. Han ligger i koma och att det här ja. Ja, han ligger i koma och häver. Men ner 104 år gamle Arne Døye så skriver han det nior kursen ett och kallade det i ett olätt och säger att det skulle läsas ett år att han var dejur. Och det blev så öppna och lyse. Och här är det att Messias namn är Jeshua, alltså Jesus. Men att han säger att han ska komma åter och uppenbara sig Ariel Sharon dör. Det skorrar i munnen. Här får jag problemer. Tror jag att alltså jag ska inte säga att det är avsatt. Jag ska inte säga att det inte är Jesus. Men det var bara att jötarna kommer först att ta emot i antikristet. Och trycker att han är Kristus och tjej är. Och så ska Kristus komma åter. Ja. Så att och ösnen ett annat som är må minna mig och klippa i mig och se vem själva han till. Ja, men var inte frälstor. Han har haft några övernaturliga upplevningar, några mystiska upplevningar, sjöner och drömmar. Och kanske var det Jesus, kanske, men att det kunde ösne vara från det ytla. Det är det som är, då ska man vara öjliga värden vid ödlomsovnen och allt du bara skriva det, att han får öjra och inte bygga det. Ikke bygge nekka lærd, ikke slå det fast vid 12 tomma seime, men bare lukka som heva det her. Ok, jeg vil hørsta det her. Og så ikke mer. Ja, det har vi lært. Det har vi lært med, altså. Og til det samme vi er som profetien og tja Malaki fra 11-3 om tar 112 pavanar. Hatt det stod ikke rettelig på. Men altså, jeg vil hørsta, jeg skal ikke si at det er avsatt. Men jeg ser det faktisk nøkkelund av samme støye som Nostradamus. Ja, Nostradamus.
till vår skolan. Han var en jöte som sa en ekvationer, skriva i böcker och sa sjöner, ja. Men han kan inte så istidlast vid en gamla testamentliga profet. Och han var alldeles inte frälstor. Och vi lever inte i gamla testamentet. Nej, vi lever alltså i nya testamentet. Och jötan, hvis du tar inte blå frälstor, så färre då i helvete lyckas som en kvar annar. Gå till inte två sattmalar körande. Nej. Hebreerbrevet säger till att det gamla blev avskaffat. Ja. Han införde en nutjan sattmala. Och här vi visste han till att han gamle var färre blev gammal. Och det som är färre blev gammalt, det var avtidgen. Och det gamla är alltså avtidgen. Jötan är vräka av alltså Kristus, Jesus Krist, tar vräka av han, krossfäst av han, och blå hans om han i sig. Och det var det finns ju 2000 år. Tar er 8 för Guds nåde. Ja. Alltså Guds klocka stäcka i för jötan och hon starta i för höjtningen. Det är inte det att en kvarjöte som alltså en kvarjöte som väntar och vill bli frälst, han kan bli frälst, men som hållt är en herring kommande över jötarna. En herring tar helt av sin görsto. Och så börjar jag nöjd tog för höjtningarna. Men hon försökte att änta. Och ta i Kristus och ena förkämrattor stod ju nere i oljefjallet och gånger och man har oljefjallen och jögnon estera postre av templen som taskar var uppläte av tempelmuren alltså. Till estera postre är mura till och här vill mura till jag var rapparen alltid och i länka tog så är ni 600 loksåret alltid bestämt och men det ska vara öppna och templet ska vara byggt och Jesus ska gänga om han här från oljefjallen jökna till Estera postre in i templet och han ska stjärna rujja han ska rujja från Jerusalem och i 1000 år ta tjem då på knäi gå ta tjem då på knäi ja ta tjem då alltså du kommer att slicka dustiga och du kommer att gråta att du möter ju tar ja och hitja och i undran och på han ty han är alltså sonur Guds och han har inte Muhammad eller Hare Krishna eller Baha'u'llah eller Pave eller näka anna han heter Jesus Kristus sonur Guds ja och det är inte en annan än Jesus Kristus det är inte en näka reinkarnera med vår nej reinkarnation slags tid det är alltså Jesus Kristus som kommer fysiskt nyer av himlen fysiskt nyer av himlen ja kom Herre Jesus. Jag snackar om det här Jan att det är allt en planer som vill utarbetar av folk i öliga hövun positionen i hemmarna som åter avska anna som åter avska anna. Det ger i färjan och färjan är det inte lovt att mäver vill gifta med mannen till inte lovgiv igen. Till slags kommer jag nu färjan än. Men hick tar kajrata och i böckerna åren till lovt tog jag tar hala tandvägen. Särst du hur politiskt störst att det är? Ja. En 4 år gammal dronker kommer och säger till babba, en mäver kan gå och gifta sig en manne.
Det kan han slett ikke i fargen. Det kan han slett ikke i fargen, nei. Men hikk, hadde arbeider alt fyrir til samme. Totalt sataniskt. Totalt djevelbesett lost, hva det er. Djevelbesett lost. Ur enda i annan. Ja. Det hva det er. Det hadde de likva. Det er slett ikke løft, men de sørste jo de arbeider for det, at det er en politisk agenda, det er det. Marxistisk, socialistisk, jaunarflokks, satans agenda, det hva det er. Til kristne, det er altså tikkene i tås vi. Jeg legger ikke ui hva hvis hinne har hva fyllt seg satan i helvete så tid om det. Men til kristne, de må heldur vakna. Og takk at det gjør bøten ut ur satans av bøtnagøren. Her som det er opplært til å bliva Hitlerjugend. Hitlerjugend og lukter marxister og bøssar og lepper. De ble opplært, de ble pilka i vi. Og det vet hva sex er for noe. Og det vet hva sex er for noe. Akkurat som jeg ser her, bare lærerne som er kjente nere i Hetlandet. Her ble bare alt bøssar rundt om der. Tar gjør det der til bøssar. Tar spilt det der. Og til det som jeg har sagt, at hvert menneske gjør seg selv til at det er. Etla blivit det utsett fyrir dui, men det er nekka pilka vid, det er nekka brøtt ut tess innstillningi til tingene, og så fer det sjålt at gjera seg sjålt til at her. Men til tog at det blei pilka vid ut tess høtte fyrst. Ja. Altså, ikke øynen hver menneske, hvis det vekser opp og gjør noen røynen og bøynen, sunnen og røtten, heime, her som det er en røtte mevor, og en røtt, eimjuk, fitt, undergiven, bløymalt, kvenlig, mamma, heimagengande, til badne, bløyver og i ordan. Til bløyver altså og i ordan. Men nu har marxisterne og socialisterne og satanisterna forpurra bara allt och höjla systemet som det är. Evigt i skolan här. Och jag vill säga att det har faktiskt ståna badnagarna. Att det är allt näka djävulsens lost ur enda och i annan. Och vi må bojkotta det här och standa det emot. Du släcker inte bruka det. Släcker bruka det. Ja, hvis du ikke legger i bøttene så er det så tomt, ja. Men nu har vi så avværet det. Det måtte jeg altså gjøre. Til det, amen. Jeg sitter her i stålen og flende. Jeg tjekker møte her og der. Og tar helt til at jeg kunne ikke brukast. Jeg var for eggvistligur. Jeg var for bøntframligur. Jeg var for sækligur. Og jeg prikket for ytla. Jeg tog seg for aktuelle ting som var altså galdande akkurat her som vi taler i. Og så ble vi utfristur og utblekkavur og utblekkavur. Ja. Og så heldte man til at man alltså när man kan inte brukast, han kan inte brukast, han är djävulig, han sväckor. Edla kvatar helt ut, jag vet inte att det gör det samma, men det ironiska som färmer jag sitter och flänna, jag har sagt det för till det. Att nu blir vi brukt ur näggmören tar. Ja.
Alltså är det härligt andra kväll. Ta bobblar åt landa. Jag vet inte. Jag attlar släcke. Jag bara kan ju spekulera om det här och så arbeta och mer och så kommer det och så får jag vandläte och så får jag krafterna och att det är måste snacka matta. Jag måste gärna vi hatta och så kör ju från. Ja, och 200 fått lust att mer om det igen. Lust att 200 folk att tärga om det igen. Till Nissa. Vi krossar om bojen som blackar mig ut. Ha? Lust att 200 folk att tärga om det igen. Aj ja, Gemmakraft. Så att jag var ju bara till att människor styrer släckas ner. Människor och till allt det där kunde bläcka kon annan ut och köra kon annan svarta lista och ditt och datten. Nej. Hvis vi god atlar brukar det så får han brukt det. Och det är inte vi ageras att standa som högste med och en sammanhang och en samkom och hävda det och allpåast och halda öron nere. Och lika som, ja, her det bär är som tal, det ungen annars släpper tal, inte öjnast och fer. Så var sikna. Ett tal i annan korskvalt. 400 falkon. Gör så väl. Ha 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 ha.